Mesopotamien. Namnet Mesopotamien kan översättas med landet mellan floderna. Floderna som Mesopotamien låg mellan heter Eufrat och Tigris. Floderna var viktiga för Mesopotamiens folk av tre skäl. Det bidrog till att marken gick att odla på. Det bidrog till att man kunde transportera varor och material på ett smidigt sätt. Det bidrog till att handeln fungerade väl. Floderna Eufrat och Tigris bidrog med goda förhållanden i Mesopotamien, vilket ledde till att människor kom och bosatte sig i stora byar. Människor började att leva tillsammans och detta gav upphov till att man utvecklade ett samarbete mellan människor där man hjälpte och kompletterade varandra. Ett exempel på samarbete är att vissa utvecklade verktyg som användes i samband med jordbruket, medan andra skötte jordbruket. Ur och Babylon var två av de stora städerna i Mesopotamien. Babylon var huvudstad i Babylonien. Kungar som bistods av präster var det som hade makten i Mesopotamien. När vi talar om Babylonien är Hammurabi en av de kungar som ofta nämns. Hammurabi är en av nyckelpersonerna i Babylonien vid den här tidpunkten. Han är en nyckelperson därför att han bland annat är med och skriver lagen i Babylonien. Det som du utsätter andra för ska du själv bli utsatt för, var den princip som Hammurabis lagar byggde på. Om du slår någon blodig ska du själv slås blodig. Detta är ett exempel på hur man kan tolka de lagar Hammurabi införde. Assyrierna tar över Babylonien och man slår ner befolkningen eller tvingar dem att flytta på sig när man tar över kontrollen. Under tiden som assyrierna hade kontrollen över Babylonien var Nineve huvudstad. Assyrierna kontrollerade ett rike som sträckte sig från Mesopotamien till Egypten när riket var som störst. Babylonerna var det som senare skulle återta Babylonien och återinföra Babylon som huvudstad. Mesopotamien kan på grekiska översättas med landet mellan floderna. Floderna Eufrat och Tigris bidrog med förutsättningar för jordbruk, handel och transport som gjorde högkulturen i Mesopotamien möjlig. Babylonien är en viktig del av Mesopotamiens historia och Babylonien har kontrollerat både av babylonier och assyrier. Och i samband med maktskiftet här har huvudstaden skiftat.